Hej hjärtat, är det din mamma? Hej, hallå, hej, är det mysigt nu? Är det mysigt nu tycker du? Ja, en liten kvällsmål. Ska du snart käka lite kvällsmål? Ja, gott va? Det ska bli gott va? Eller hur? Ja. Ja. Jaså. Vad säger du mer då? Vad tycker du mer då? Få höra. Berätta för mamma. Berätta för mamma. Få höra vad du tycker. Jag får höra. Är sugen? Är sugen att käka lite? Ja. Käka lite mat. Ja. Får höra. Ja. Får höra vad du säger. Vad säger du då, vännen? Vad vill du säga till mamma? Kan du snacka lite grann? Kan du snacka lite mera? Får höra. Vi får höra då. Ja. Ja. Åh. Oj, oj, oj. Ja. Jaså. Är du hungrig? Är du hungrig? Ja. Äta. Jaså. Jaha. Men du kan prata bra. Prosit. Oj, oj, oj. Nämen. Oj, oj, oj. Vad tokigt det blev. Vad tokigt det blev. Jo. Hej. Hej. Ja, och få höra. Få höra. Får du prata? Ja. Ja. Oj, oj, oj. Vad du kan. Vad du kan. Ja. Få höra, vännen. Ja, jag går. Oj.